Det värsta som kan ske är att valet skjuts upp eller ställs in då i nästa en gång till. Rent enligt konstitutionen så måste det hållas minst 30 dagar innan maktskiftet ska ske, vilket är den 29 maj, vilket innebär då sista april. Om det inte skulle hända så skulle det behöva utlysas ett undantagstillstånd, och det kan man bara göra om landet anses befinna sig i krig. Alltså då skulle det vara inbördeskrigsstatus gentemot Boko Haram, och då skulle de demokratiska spelreglerna sättas ur spel. Och det här skulle också trigga massiva demonstrationer, och folk skulle också se det som ett politiskt spel och som en mindre kupp som genomförs. Och det skulle leda till en instabilitet, helt klart. Vad kommer att hända under de följande veckorna inför valet? Ja, oerhört svårbedömt. Därför att det som inte kommer hända är att man bara kommer vänta in valet och låtsas som att det bara är 6 veckor senare, utan det kommer att vara intensiva kampanjer och intensiva aktiviteter, inte minst då bakom kulisserna av till exempel då i den här domstolsprocessen, och det ryktas även då att man ska försöka få Jegga att avgå, som är valkommissionens ordförande, därför att han då inte har velat skjuta upp valet tidigare. Och så att det finns, det är nog mycket som pågår som kommer att spelas upp nu under veckornas gång här. Vad är det största missförståndet när det gäller Nigeria och det som pågår där? Ja, det finns väl lite olika. Om man tänker när det gäller valet, så framställs det ofta som att det är nord mot syd och kristna mot muslimer, så att landet är väldigt delat. Och det, visst, det finns sådana tendenser, men det är också en väldig förenkling i många stycken. Befolkningen är mer blandad än vad som ofta framkommer, och även att de politiska intressena ofta löper över etniska och religiösa identiteter på det sättet. Så att, visst är det så att partierna är olika starka i olika regioner, men det betyder inte att de är icke-existerande heller på andra sätt. När det gäller Boko Haram då, som figurerar mest kanske då i media, så är det väl liksom den här framställningen av det som en islamistisk sekt som är som del av i den här globala islamiströrelsen. Utan att den snarare då är rotad i den kontexten i norra Nigeria och kommer ur förhållandena där väldigt mycket. Och också i det, den agenda som de har förhåller sig till den verkligheten där.